Appendicit eller blindtarmsinflammation är relativt vanligt och kräver akut behandling. Man kan drabbas av appendicit i alla åldrar, men de allra flesta som drabbas är mellan 10 och 30 år. Ungefär var sjunde till var tionde person kommer att drabbas av en blindtarmsinflammation någon gång under sin livstid. Dödligheten, alltså mortaliteten, är låg. Men dödligheten stiger ju äldre patienten är. Vid en perforerad appendicit, alltså en sprucken blindtarm, är dödligheten dubbelt så hög. Appendicit är en akut inflammation i appendix vermiformis, det maskformiga lilla bihang som fäster här i cecum, tjocktarmens första del. Och det är faktiskt så att det är egentligen cecum som betyder just blindtarm. Men det är alltså detta lilla bihang som vi syftar på när vi pratar om en blindtarmsinflammation. Ofta börjar en appendicit med att man får ont i magen kring naveln. Smärtan förflyttas sedan till bukens nedre högra del. Detta kallas för smärtvandring. Och det område där det gör ont kallas för McBurney's punkt. Den punkten ligger på 2/3 avstånd från naveln till höftbenskammen. Vid en appendicit så gör det ont att röra sig, nysa, hosta. Och det drabbade får ofta en lätt feber, nedsatt aptit, illamående, även kräkning och diarré kan ses. Vid en perforerad appendicit så har blindtarmen spruckit, vilket leder till att tarminnehåll läcker ut i bukhålan. Buken blir då hård på grund av en bukhinneinflammation, peritonit. Den drabbade får svåra buksmärtor samtidigt som febern stiger. Om blindtarmen spricker så kan trycket lätta och smärtan kan till och med försvinna. Men efter några minuter eller timmar så kommer smärtan tillbaka och ofta värre än tidigare. Orsaken till blindtarmsinflammationen är ofta oklar. Ibland har öppningen till bihanget blivit tilltäppt, vilket leder till en inflammation. I många fall kan läkaren ställa diagnos tidigt och den drabbade kan opereras vanligtvis inom några timmar. Den vanligaste kirurgiska tekniken som används kallas för laparoskopi, alltså titthålsteknik. Men även en öppen operation förekommer. Även om operation är den vanligaste behandlingsåtgärden så händer det att man ger antibiotika för att se om inflammationen i blindtarmen kan läka ut. Fördelen är att man slipper operation. Nackdelen är att inflammationen kan komma tillbaka.